God dag allihopa där ute i universum. Nu har det blivit dags för denna fjortonde lucka i Melpomalias julkalender. Och nu, kära lyssnare, så sänker vi oss ned som en lätt dimma över den ödsliga herrgården ute i ingenstans. Här kommer det, nästa avsnitt av följetongen, karantänvinter. Helvete vad ont jag har. I hela kroppen. Äh. Ja, det blev en ordentlig fest i år. Ja, Du och Angelika bråkade. Ja, just ja. Jag brottade ner henne. Du satte henne på plats. Men vad hände? Ähm. Ja, vad händer? Du, du brottade ner en höll fast och sen kollapsade du. Uh, Jaha. Så hon är okej? Okay? Ja, jag tror det. Ja, eller hon slog i huvudet och Phil spydde ner hela salongen. Ja, jag fick släpa er allihop till sängs. Ja, roligare har jag haft, men men det var kul. Ja, jag ska aldrig dricka så där mycket alkohol igen god morgon. Och god morgon. fy fan vilken underbar fest! Och jävla vad stark du var, Bea! Har du smygträna eller? Fan, jag känner mig inte som mig själv när jag förlorar mot dig. Men hur kan du vara så pigg? Efter allt du drack igår. Och ni bråkade ju. Ja, men lite fyllebråk har väl ingen dött av. Så många brudar jag har slagits med. Jag tar dig nästa gång, Bea. Jag kommer träna ännu hårdare nu. Var det Phil? När han spydde ner hela salongen och klädde av sig sen sprang han iväg någonstans. Jag vet inte var han tog vägen. <laughs> ja, det här var en av de bästa festerna jag varit med om. Obegränsat med alkohol, uppträdanden, bra musik. Jag skulle bara behöva lite gräs. Ja, och så självklart skulle jag ju brotta ner dig, be, Men du, jag bjuder på den. Jag sätter dig på plats nästa fest istället. Oh, men jävlar vad ont i huvudet jag har. Vilken bakfylla. Jag måste ha huvudvärkstabletter. Var har du medicinskåpet, Bea? Ringer det på dörren? Men vi har ju låst grinden. Men varför är grinden aldrig stängd? Oh, det var inte jag. Ska du inte öppna? Jag öppnar själv! Det är ju ni som släpper in en massa folk här. Kan du aldrig försöka att vara lite glad? Det var ju en superfest igår. Ja, jag går och öppnar. Julius? Angelica? Men... Hur? Vad gör du här? Jag har letat överallt efter dig. Han är det här? Släpp in mig, det är kallt. Snöstormen kommer inte att avta. Av, Aldrig! Du ska inte förstöra det här. Vem var det? Det... Det var... Det var... Det var den där jultidningsungen. Ja, eh, jag, jag sa att vi inte ska ha några jävla jultidningar. Ah, han såg ut att vilja mörda mig. Nej, men, men jag, jag bad han dra åt helvete. Så, så nu kommer han, väl, kom, kommer han väl att hämnas. Ja, Bra, du börjar du likna dig själv igen. Tycker du om det? Ja, jo det är ju bättre än vad det har varit tidigare så att... Ja. Ska du inte välkomna mig? Va? Vad? Ingenting. Um, ja, jag tyckte bara att jag hörde något. Ah, det var väl den där ungen med jultidningar som blev sur eller något. Nej. Det var något annat. Ska du inte välkomna mig innan, Angelica? Nej, det ska jag inte! Är något fel? Hörde du inte? Nej, vadå? Det... Uh... Det, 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 är min, det är min mage. Jag, jag tror jag alldeles för många pepparkakor och lussekatter från luciafirandet igår. Och så brottningsmatchen. Och jag drack alldeles för mycket glögg och sprit och allt möjligt konstigt. Ja, men du vet ju hur jag är. Jag såg ut mig som en tvättsvamp. ingen stopp. Vad är problemet? Men du ska inte vara här. Ska jag inte? Det är väl exakt här jag ska vara? Men du är inte det. Jaså? Vad är jag då? Inte här. Du finns inte. Det är isoleringen som, som gör mig galen. Jag visste att du var här. Du vet ingenting. Jag följer efter dig. Du kan inte bli av med mig. Tyst. Tyst. Kommer du ihåg vad vi sa? Att vi skulle ta hand om varandra. ifall eh, vi blev smittade. Jag blev smittad och... och vad gjorde du? Jag ville inte bli smittad! Du lämnade mig. Men jag kunde inte riskera att bli smittad! Du hade inte ens mage att lämna mig på sjukhus. Du lämnade mig hemma hos oss. Jag gjorde det som var bäst för mig! Du förstår väl... att du också blivit smittad? Jag är inte smittad! Inte alls! Du är ju självklart smittad, Angelika. Märker du hur hon hostar? Ja, hon har inte hostat där på ett tag. Ja, jag sa ju att vi inte skulle släppa in folk hit. De drar med sig smittan. Ja, nu fattas det väl bara att vi blir smittade vi också. Hon beter sig så konstigt. <laughs> ja, ja, då skulle du hört nyss. Hon satt och pratade för sig själv. Rakt ut i tomma luften. Det är inte normalt, Beatrice. Men det kan vara isoleringen. Hon säger själv att den gör henne konstig. Ja, hon slog i huvudet rätt så ordentligt igår. Ja, när ni brottades. Ja, det kan vara det, eller isoleringen. Ja, har vi tur så går det snart över. Har vi otur så är hon smittad och då måste hon bort härifrån genast. Ja, jag kan inte slänga ut henne. Ja, men då åker jag istället. F för jag tänker verkligen inte bli smittad. Du kan inte lämna mig. Inte en gång till. Ja, nu händer det mycket där på herrgården. Vad spännande med ännu en gäst! Tack för att ni lyssnat på dagens lucka av Melpomalias julkalender. Och nu, kära lyssnare, kommer det vemodiga avslutet på denna lucka Tack och hej, alla fina små tomtenissar därute. Vi hörs imorgon, då vi kommer öppna nästa lucka. Så håll till godo tills dess och ät mycket prinskorv. Adios!